Amerikansk fotboll är en av USAs nationalsporter och sporten växer även snabbt i såväl Europa som Sverige. Precis som i de flesta lagsporter går spelet ut på att göra flest poäng. Målet är att erövra mark för motståndarna steg för steg och till slut nå målområdet med bollen. Spelet är väldigt fysiskt, men om du tittar noga kommer du också att se ett sofistikerat strategispel. Ett amerikanskt fotbollslag kan därför närmast liknas med en välorganiserad armé med 48 spelare med specifika talanger och uppgifter ledda av ett antal coacher. Spelplanen har ungefär samma längd som en fotbollsplan, men är smalare och delas in i 10 yards markeringar. En match består av 4 perioder med 12 minuters effektiv och minst sagt intensiv speltid. En slantsingling avgör vilket lag som får börja anfalla. Sen är det dags att börja matchen. En kicker i det försvarande laget sparkar iväg bollen. Motståndarna tar emot bollen och nu försöker de att ta bollen så långt de kan. Där de blir stoppade, där börjar anfallet. Det anfallande laget har då 4 försök att ta sig minst 10 yards framåt. Lyckas de, då får de 4 nya försök att ta ytterligare 10 yards. Målet är att få in bollen i motståndarnas målområde för att ta poäng, en touchdown. Misslyckas man eller blir av med bollen är det motståndarnas tur att försöka. Även om det är en tuff och fysisk sport får man inte göra vad som helst. Straffet drabbar oftast hela laget genom att man förlorar yards eller försök. Det händer mycket på planen och det händer snabbt. Därför bevakar hela 7 domare spelet. När de ser något fel kastar de in en gul flagga för att markera förseelsen. I amerikansk fotboll har varje spelare sin specialfunktion i försvaret eller i anfallet. Så här ser en typisk 11-mans anfallsuppställning ut. Den offensiva linjen. Det här är stora killar. De ska hålla motståndarna ur vägen. De skyddar quarterbacken vid passningsspel och skapar luckor för runningbacken vid springspel. Centern, som ofta står i mitten av den offensiva linjen, börjar med bollen och ger den till quarterbacken. Det kallas att snappa bollen. Quarterbacken är en av de viktigaste spelarna i laget. Efter han har fått bollen styr han spelet. Han har flera valmöjligheter. Han kan till exempel sätta upp ett springspel genom att lämna över bollen till en running back. En running back är snabb och smidig. Han kan snabbt byta riktning och utnyttja luckor i motståndarnas försvar för att ta sig framåt. Under tiden gör hans lag allt för att blockera motståndarna och skydda honom från tacklingar. Quarterbacken kan också välja att sätta upp ett passningsspel genom att passa bollen till en receiver. Receivern springer i förutbestämda mönster för att undvika tacklingar och hela tiden vara redo att ta emot en passning. Man får bara passa framåt en gång per anfallsförsök, men det är okej att passa bollen bakåt fler gånger. Quarterbacken kan också själv springa med bollen hela vägen. Vill han springa först och passa sen så måste han kasta bollen innan han passerar försökets startlinje. Varje lag har flera olika spel förberedda i en spelbok. Man gör allt för att finta motståndarna. I amerikansk fotboll är försvaret minst lika viktigt som ett bra anfall. Det gäller att lista ut vad motståndarna tänker hitta på och vara beredd på allt för att hindra dem från att avancera 10 yards. Längst fram har vi den defensiva linjen. De här killarna är stora och starka för att kunna hålla den offensiva linjen borta och stoppa ett springspel. Nästa försvarslinje är linebackers. De är beredda på allt, såväl passningsspel som springspel. De kan också göra en blitz, alltså rusa förbi den defensiva linjen för att tackla quarterbacken eller runningbacken och därmed stressa fram en passning så tidigt i anfallet som möjligt. Försvaret kan också återta bollen genom att plocka upp en tappad boll eller, som här, bryta en passning. Då får försvarsspelaren ta bollen så långt de kan, hela vägen till en touchdown. Stoppas de innan touchdown kommer lagets anfallare in och har då sina 4 försök att ta bollen minst 10 yards framåt. I amerikansk fotboll är det anfallande lagets uppgift att steg för steg erövra mer och mer av planen.
Till slut kan de springa in i bollen i motståndarnas målområde och göra en touchdown. För det får man 6 poäng. Och dessutom möjlighet att göra extra poäng. Det vanligaste är att en kicker försöker sparka in bollen mellan målstolparna ovanför ribban, vilket ger 1 poäng. Lite ovanligare att försöka springa eller passa in bollen i målområdet igen. Det är svårare och ger därför 2 extra poäng. Av taktiska skäl kan anfallet försöka sig på ett field goal istället för att göra en touchdown. Ett field goal innebär att sparka bollen mellan målstolparna ovanför ribban och det ger 3 poäng. Vid en misslyckad spark går bollen över till andra lag. Det finns mycket mer taktik och regler i amerikansk fotboll. Men det här är det viktigaste för att kunna hänga med i en match. Okej, dags för kickoff!